Pannkakstårtan av Sven Nordqvist. Det var en gång en gubbe som hette Petsson. Han hade en katt som hette Findus. De bodde i ett litet rött hus med snickarbod och hönshus och vedbod och utedass och trädgård. Runt om fanns åkrar och ängar och lite längre bort låg skogen. Det påstods att Petsson var tokig. Folk pratar så mycket, man vet inte vad man ska tro. Visst var han lite glömsk och tankspridd ibland, Petsson. Alldeles som alla andra var han ju inte, där han gick ensam och pratade med katten. Och det hade väl inte varit så farligt med det, om det inte var för det där som Gustavsson berättade. Det där om Petssons pannkakssmet och att han klättrade över taket när han skulle till affären och att han knutit en gardin i svansen på katten. Det hade ju Gustavsson själv sett, så det måste säkert vara sant. Bär man sig åt på det viset, då måste man ju vara tokig, eller hur? Allt det här som gjorde att folk pratade så mycket om Petsson, det hände på Findus födelsedag. Findus hade födelsedag 3 gånger om året, bara för att det var roligare så. Varje gång katten fyllde år bakade Petsson en pannkakstårta åt honom. Som vanligt hade Petsson varit i hönshuset den morgonen och plockat hela korgen full med ägg. Och nu satt han på bänken utanför köksfönstret och putsade äggen. Rena och fina skulle det vara allesamman, för Petsson ville vara en ordentlig gubbe. Findus gick otåligt fram och tillbaka på bänken och väntade på att pannkaksbaket skulle börja. Ska det vara nödvändigt att putsa alla äggen nu? Sa katten irriterat. Då hinner jag ju fylla 1 år till innan det blir någon tårta. Jaså, du är otålig, sa gubben. Då får vi väl sätta igång med detsamma då. Vi tar med oss 3 ägg och går in i köket, så får vi väl se om det blir någon tårta. Klart att det blir en tårta, sa Findus. Han var redan inne i köket och letade efter pannkaksjärnet. Resten av äggen fick ligga kvar i korgen ute på bänken. Petsson slog upp äggen i en skål. Nu ska vi ha mjölk och socker, lite salt och smör och mjöl, sa han och plockade fram från skafferiet. Men mjölet hittade han inte. Var är mjölet någonstans? Har du ätit upp mjölet, Findus? Ropade han från skafferiet. Jag har minsann aldrig ätit upp något mjöl, sa Findus förnärmat. Ja, då har jag väl gjort det själv då, muttrade gubben och kliade sig fundersamt på näsan. Han letade 3 gånger i hela skafferiet. I vedspisen, i garderoben och i kökssoffan. Men inget mjöl hittade han. Ja, då får jag väl cykla till affären och köpa mjöl då. Vänta du här så är jag snart tillbaka, sa Petsson till katten och gick ut till sin blåa cykel. Men katten ville ju inte vänta där, så den var ute före gubben. När Petsson skulle ta sin cykel och åka iväg såg han att det var punktering på bakdäcket. Vad är nu detta? Är det du som har bitit hål i däcket, Findus? Gnällde gubben lite småilsket. Jag biter minsann aldrig hål i några däck inte, svarade katten förnärmad. Då måste jag väl gjort det själv då, mumlade gubben bekymrat och drog sig i örat.
Men det gör inget, för det fixar jag snabbt. Vänta du här bara så ska jag hämta lite verktyg i snickarboden. Sedan lagar jag punkteringen och så kör jag iväg och köper mjöl så vi kan fortsätta med din pannkakstårta. Men katten ville ju inte vänta där, så den sprang före till snickarboden. Men när Petson skulle öppna dörren till snickarboden så var nyckeln borta och dörren gick inte att få upp. Vad ska nu det här betyda? Gläfste gubben grinigt. Den här dörren är aldrig låst. Är det du som har slarvat bort nyckeln, Findus? Jag slarvar minsann aldrig bort några nycklar, svarade katten, alldeles förnärmad. Åh, då måste jag väl ha gjort det själv då. Det var väl ett elände, mucklade gubben fundersamt och petade sig i ögat. För säkerhets skull kikade han in genom fönstret. Sedan kände han på dörren igen, men den var fortfarande låst. Då visslade Findus från brunnen och pekade ner. Petson skyndade dit. Nämen, titta! Där ligger ju nyckeln, allra längst ner. Hur har den hamnat där? Och hur ska jag få upp den? Han drog sig i läppen och grubblade en lång stund. Ända tills det spratt till i hela gubben när han kom på det. Nu vet jag! Om jag sätter en krok på en lång pinne så kan jag nog fiska upp nyckeln med den. Har du någon lång pinne, Findus? Jag har minsann aldrig haft någon lång pinne, sa Findus och visste inte om han skulle bli förnärmad. Då måste jag väl ha en själv då, någonstans, grubblade gubben och kliade sig på hatten. Vänta du här bara så ska jag leta upp en. Sedan kan jag fiska upp nyckeln så att vi kommer in i snickarboden så jag kan hämta verktygen och laga cykeln. Så jag kan åka och köpa mjöl så vi kan fortsätta med din pannkakstårta. Men katten ville inte vänta där, så den sprang före och letade. Och Petson och hans katt letade överallt efter en lång pinne. De letade i hönshuset, bakom snickarboden, i trädgården, i vedboden, bakom finsoffan och i skafferiet. Men ingenstans hittade en lång pinne. Inte förrän Petson kom på att han hade ett långt metspö uppe på loftet ovanför snickarboden. Metspöt blir bra, tyckte Petson. Då måste jag först hämta stegen och klättra upp över taket och ner genom takluckan. Men stegen, den står bakom vedboden i Anderssons hage. Och där står också Anderssons ilskna tjur och sover och använder stegen som huvudkudde. Så jag vågar inte gå och hämta den. För då vaknar han och då blir han galen. Vi måste först lura bort honom på något sätt. Hur ska nu det gå till då? Petson rev sig i skägget och funderade så att det knastrade. Är du bra på tjurfäktning? Frågade gubben Findus efter en lång stunds grubblande. Nej, jag har aldrig fäktat en enda tjur, svarade Findus förskräckt. Så synd, sa Petson bekymrat. För om vi inte kan lura bort tjuren så kan inte jag hämta stegen
och då kan jag inte plocka ner metspöet från loftet och då kan jag inte fiska upp nyckeln från brunnen och då kan jag inte komma in i snickarboden och hämta verktygen och då kan jag inte laga cykeln och då kan jag inte köra och köpa mjöl och då blir det ingen pannkakstårta. Och vad blir det för en födelsedag om vi inte får någon pannkakstårta? Findus satt tyst en stund. Och sen sa han. Men en och annan ko har jag ju satt fart på förstås. Så ska jag väl kunna få fart på den där gamla tjuren också? Om det kniper. Ja. Jag tänkte väl det, att det kniper i magen efter tårta vid det här laget, sa Petson och plirade pilimariskt på katten. Men det är väl kanske så att världens snabbaste katt är lite lat ibland. Nu ska jag bara gå in och hämta några saker, så kan vi väl få fart på den här tjuren sen. Vänta du här bara, så är jag snart tillbaka, sa han och gick in i huset. I köket tog gubben ner en av de rödgulblommiga gardinerna och i finrummet hämtade han trattgrammofonen och en grammofonskiva. Sedan gick han ut till katten och knöt fast gardinen i svansen på honom. En sån här gardin har de när de tjurfäktar i Spanien, sa Petson. Spring nu inte iväg förrän jag säger till. Sedan gick han och ställde grammofonen vid stängslet till hagen där Anderssons tjur stod och sov. Han la på skivan och vevade igång. Det var en annan gubbe som hette Jussi Björling som sjöng. En sång som heter Till havs. Det här borde kunna väcka upp vem som helst, fnittrade gubben förtjust. När ljudet skrällde ut ur tratten och ut över hagen tog tjuren först bara några sömniga steg hit och dit och la huvudet till rätta på stegpinnen och somnade om. För han som sjöng på skivan tog det lite försiktigt i början. Men sen, när han tog i allt vad han orkade, då blev det fart på tjuren. Han vaknade med ett skutt rätt upp i luften och stirrade förskräckt åt alla håll. Vad var det? Han såg mer och mer irriterad ut och blängde ilsket på en humla som körde förbi. Nej, det var inte den. Det kom där bakifrån någonstans. Han snurrade runt och fick syn på Petson och katten och trattgrammofonen. Så bölade han. Där är det. Ta bort det där oljudet, annars gör jag det själv. Och så sänkte han huvudet och steppade fram och tillbaka för att få ordentligt fotfäste. Han spände alla musklerna och tog sats. Och med ett ryck dundrade han iväg mot Petson och Findus och grammofonen. Nu, viskade Petson till katten. Spring allt vad du kan! Och Findus for iväg som en komet med den rödgulblommiga gardinen fladdrande i svansen. När tjuren fick syn på den tvärvände han och rusade efter, för han var så yrvaken och ilsken att han trodde att det var gardinen som skrällde så förskräckligt. När det hade hunnit halvvägs över hagen skyndade sig Petson att krypa under stängslet. Han hämtade snabbt stegen och kröp tillbaka igen. Just då kom katten tillbaka i världens fart med den gula gardinsvansen efter sig. Tjuren, som alldeles slut efter jakten, stod och flåsade längst bort i hagen och undrade vad det var som hade hänt. Men
Findus fortsatte i alla fall av bara farten förbi bänken utanför köksdörren där äggkorgen stod. Gardinen fastnade i korgen och välte om kulden så att alla äggen trillade ut i en vattenpöl. Och i nästa ögonblick hade Petsson också trasslat in sig i gardinen så att han snubblade och satte sig rakt i äggröran. Inte ett ägg var helt. Petsson svor en lång ful ramsa och kravlade upp och glodde ilsket på den geggiga pölen. Varför har du ställt äggkorgen på bänken, Findus? Titta som här ser ut, bråkade han. Jag har minsann inte ställt några ägg på någon bänk, fräste katten förnärmad. Åh, då har jag väl gjort det själv då, fräste gubben tillbaka. Sedan lugnade han ner sig, eftersom det var Findus födelsedag. Åh, det var ju för bedrövligt det här, suckade han. Jag måste faktiskt städa upp lite innan jag fortsätter med din pannkakstårta, för jag är en ordentlig gubbe. Så tog han en skyffel och började ösa den leriga äggröran i en slaskhink. Just då kom Gustafsson. Hej du, Petsson. Jaså, du jobbar och står i som vanligt, sa Gustafsson och kikade nyfiket på äggröran. Ja, det är inte så mycket med det inte, svarade Petsson. Vi firar födelsedag nämligen, så jag håller på att röra ihop en pannkaksmet. Jag tänkte baka oss en riktigt fin pannkakstårta. Han öste upp sista skopan ägglera ur pölen. Så där ja, sa han och sträckte på sig och torkade av händerna på byxbaken. Då kände han att byxorna var alldeles äggiga och geggiga. Jag kan gott kosta på mig ett par nya byxor. Det här är ju över 30 år gamla, tänkte han och drog av sig dem. Vi slänger väl i det här också. Har man födelsedag bara 3 gånger om året så ska man fira ordentligt, sa han och tryckte ner byxorna i hinken. Gustafsson bara stirrade på sörjan i slaskhinken. Pannkaksmet! Han sneglade försiktigt på Petsson. Gubben måste ha blivit tokig. Det är säkrast att inte låtsas om någonting. Ja, så det ska bli pannkakstårta till dig och katten. Det låter gott, sa Gustafsson och försökte låta uppmuntrande. Jojomän, eget recept, sa Petsson och såg stolt ut. Men först måste jag iväg till affären och köpa mjöl. Vänta här lite så är jag strax tillbaka. Han tog stegen och gick bort till snickarborden, klättrade upp och försvann på andra sidan takåsen. Gustafsson stod kvar några ögonblick och tittade upp mot taket. Sen såg han på den leriga äggröran i slaskhinken och på katten som gick otåligt av och an med den rödgulblommiga gardinen knuten i svansen och på vevgrammofonen som hade hängt upp sig och skrålade havs, till havs, till havs, till havs. Sen tittade han upp på taket igen där Petsson hade försvunnit. Affären ligger ju åt andra hållet, sa han halvhögt. Sedan vände han och gick hemåt. Han såg mycket fundersam ut. Från den dagen ansåg alla i trakten att Petsson hade blivit tokig. Men det tyckte inte Findus. För när gubben hade krypit in genom takluckan till loftet på snickarborden
så hittade han efter en stund metspöt. Sen klättrade han ner igen och böjde fast en krok av ståltråd längst ut på spöt, och så gick han till brunnen och fiskade upp nyckeln. Sen öppnade han dörren till snickarboden och hämtade sina verktyg och lagade punkteringen på cykeln och cyklade till affären och köpte mjöl och nya byxor och körde hem igen och bakade en smarrig pannkakstårta till Findus. Sedan satt de i trädgården och drack kaffe och åt tårta och spelade vinvalser på vevgrammofonen. Precis som det brukade göra när Findus hade födelsedag. Inte var Pettson så tokig inte.